Det låter. Jag har inte sett något band. Jag såg lite av Creator genom ett skynke så där. Såg Mille Petrossas gitarr. Men ni har sett Steel Panther utan peruk. Peruken. Hallå. Ska bara få till ett gött ljud här en stund. Okej. Redo? Har det varit en lång dag? Är ni trötta? Det är lugnt, jag är trött. Vi ska spela en låt för en skiva som heter Damnation, dude. Jag ska försöka sjunga den här för er. Hope Leaves heter den här låten. Tack så mycket. To this place.
Fredrik Åkesson.